Här är en väldigt morgonpigg bebis. Är du morgonpigg? Tycker du om att vara vaken så här tidigt på morgonen? Ja. Tycker du ler? Åh, hon pratar lite. Ja, vad säger du då? Oj. Vad säger du? Oj. Varför vaknar du så tidigt på morgonen? Va? Bosen? Varför vaknar du så tidigt? Va? Är det för att din mamma inte ska få sova någonting? Det är det, va? Ja. Är det tur för det att du är så himla söt? Annars kanske mamma skulle bli lite morgonirriterad. Ja. Säger du det? Ja, säger du det? Alltså. Ja. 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 Var det så? Oj. Är du en sötis? Är du en sötis? Oj. Oj, host, host. Host, host. Oj, gäsp. Ska vi försöka sova lite då? Hur ska det gå? Nej, det kommer inte gå. Det kommer inte gå. Nej. Vi får försöka. Hej då, kameran. Hej då.